med att följa den diskussionen, för att jag tycker inte det finns något utrymme för att man skulle ens kunna rikta tänkandet mot några framtidsvisioner eller några konstruktiva lösningar angående hela språkutbildningspolitiken i Finland, utan det är bara som en sån där svart och vitt bild att svenska eller ingen svenska, och jag tycker det är inte riktigt konstruktivt just nu att jag tycker att vi skulle behöva en ordentlig omstrukturering gällande ämnesutdelningen, integrering av främmande språk, och nu med främmande språk menar jag också de inhemska språken. Och just den där integreringen i andra ämnen och sen förstås gällande lärarutbildningen. Men att när du nu frågar så där, så jag säger att om man absolut behöver använda det där ordet tvång, så borde jag hellre prata om tvång grundskolan istället. Det säger undervisningsminister Henna Virkkunen att de flesta ämnen är det ju tvång på i grundskolan. Det är meningen. Precis. Med grundskolan, att man ska ha, att man ska ge alla elever samma grundutbildning. Precis. Men sen har man väl just när det gäller språk ökat på den här valbarheten under de senaste åren. Det har just lett till den här situationen att vi har engelskan som är väldigt stark, och jag säger att engelskan är stark oavsett undervisningen för tillfället. Och sen så svenskan har ställts som någon slags propp där, och jag tror att det är den här individualiseringen som har lett till det här att man har mera och mera valmöjligheter, så det betyder det att folk väljer bort saker som inte känns angenäma, som inte känns lätta. Susanna Sallinen, lärare för niorna. Det finns några elever som har verkligen nästan inga kunskaper i svenska. Att det är mycket svårt för dem att prata någon sats eller att skriva någon helt enkelt sats på svenska. Så det är nästan omöjligt för en del av eleverna. Förstås jag försöka att stödja dem, men det är lite svårt eftersom vi måste verkligen börja med sådana grammatikregler som andra lär sig i sjuan. Det finns några elever som verkligen vill inte ens öppna böckerna. Så de vill sminka sig, flickorna vill sminka sig, eller pojkar vill lyssna på MP3, och det är ibland ganska svårt att få dem att öppna böcker och att vara med i undervisningen. No, kun ei ole motivaatiota oikeaan ruotsin opiskeluun, kun siitä ei kuitenkin sille, mä en koe itse hyötyväni siitä mitä, että mä osaisin ruotsia. Jasmine erkänner att hon är en av dem som brukar sitta och sminka sig på lektionerna i svenska. Och hon hör till dem som inte ens öppnar boken. No, ei siinä mun mielestä olekaan mitään järkeä, että mä istun siellä ne tunnit, kun mä en osaa sitä yhtään. Enkä mä edes halua sata. No, en mä hyödy siitä, mitä ei ole. Mä menen ruotsiin ja mä tuskin menen ruotsiin. Että jos mulla on rahaa lähteä ulkomaille, niin mä menen kauemmas. Kyllä mäkin siellä Ruotsissa aika hukkeessa olin silloin. Mäkkäriinkin meni, niin ei pystynyt edes juustohampurilaista tilata. Tommi erkänner att han nog var lite i strile när han var i Sverige och gick till McDonald's och skulle beställa en ostburgare. Sen fick han hjälp av sin finlandssvenska vän. Jag vill ha en ostburgare. Piti kaverinsa sitten tilata, kun se on suomenruotsalainen. Vähän respektiä sentään niillekin. Vinelska skolan i Kyrkslätt. Fanny Wilhelmsson, Hanna Hakala och Emil Enström. Vi tvingas ju också lära oss finska fast vi inte tycker om det. Så tycker det är riktigt bra att de också måste få lära sig svenska. Förstår jag varför det kallas tvång, för det är ju rikedom att lära sig olika språk. Men just det här tvånget, så jag var i den finska högstadiet i Veikkola. Det var ju en del av de här eleverna som sa att de vill inte ens lära sig, de öppnar inte ens boken. Jag tycker att det är ganska barnsligt här, att de inte ens öppnar boken på timmarna. Men kanske vi finlandssvenska ungdomar är lite mer mogna eller något, när vi ändå försöker lära oss finska alla. Ja, hela deras attityd är ju fel. Att de skulle fast redan från början vara liksom sådär att lära sig svenska en vad ska man självklarhet istället för tvång, så då skulle de lära sig mycket bättre också. Att inte... Nu öppnar vi ju finska böcker nog. Och det är ju, varför liksom protesterar de mot svenskarna, då kunde protestera mot engelskarna, något sånt, man lär dem sig det också. Ja, det är ju helt fråga om inställning, att jag tror också att det beror hemskt mycket på att det har ju varit en länge tid så här att de inte vill lära sig svenska, att kanske det också är det vad man lär sig när man är liten.
föräldrarna har säkert också protesterat. Då har de lärt sig det. Peppi talas språkcentret vid Jyväskylä universitet. Då tycker jag just med språken att de är sådana som alltid är lite knepiga och lite jobbiga att lära sig. Att där skulle man inte behöva ha så mycket valbarhet och sånt. Susanna Sallinen som är lärare då i svenska och tyska som jag talar med, hon ser en väldig motivationsbrist hos sina elever. En sån här protestmentalitet som leder till att eleverna i nian inte ens öppnar böckerna. Att om man nu skulle göra det valbart och frivilligt så skulle det kanske ändå vara lättare. Jag tror det stämmer helt och hållet, men att jag skulle vilja svänga på den här frågan och så där. Jag skulle vilja se att de här svensklärarna skulle visa lite protestmentalitet. Att jag tycker att kärnstoffet, pedagogiken, läromaterialen i svenskan är hopplöst föråldrade. Att varför inte reagerar lärarna på det här nu? Att allt lärande, det vet vi ju, bygger på motivation. Och i dagens läge så erbjuder svenskan väldigt lite för dagens elever. Att det är just de här upplevelserna och just det där att man får göra olika saker på olika språk. Och att du så där upplever det språket som intressant. Och det tror jag inte att man ens tänker på idag. Att det är bara att svenskan är obligatorisk punkt och slut. Att ni sitter här nu och ni ska fundera på om det här ordet är en eller ett. Och ni ska böja de här verben. Och man får ingen sån här personlig relation till det där språket. Sen så får man till Stockholm och försöker så där lyssna lite och man fattar ingenting. Det finns ju en tradition i Finland att man tycker illa om vissa språk. Jag tänker att min farmor gick i skolan någon gång, när det nu kan ha varit 1911 eller 12, så rymde hon från fönstret. Alltså hon klättrade ut genom fönstret och rymde från klassen när hon skulle ha ryska. Och hon lyckades gå ut skolan utan att lära sig ryska. Så det finns liksom en tradition av att man tycker illa om vissa språk och så är det. Och de här eleverna har säkert, gissar läraren, åtminstone fått en del av det från sina föräldrar kanske. Ja. Kan man ändra på det överhuvudtaget? Men jag tror nog att det finns alltid så där språk som har olika sån här kulturella och samhälleliga status. Och det är oftast just de här språken som pratas i grannländerna. Att ändringen där i status är väldigt långsamt. Men det är nog möjligt egentligen. Men att om man på ett personligt plan hittar någon sån här länkar i de här språken, så då tycker jag att det kan sådär påverka den här attityden, att då går det att ändra på. Men att just nu idag så gällande svenskan, så jag tycker att just det här allmänna pratet kring den obligatoriska svenskan och sen den verkligheten i klassrummet, så där den kombinationen, så utkomsten kan inte vara någonting på.